Ja, men då kör vi igång. Välkomna alla hit till Naturskyddsföreningen Klimatrike. Vi har Naturskyddsföreningen i Kiruna tillsammans med Fridays for Future och Studiofrämjandet arrangerar det här eventet. Och Naturskyddsföreningen tillsammans med Fridays for Future har bildat en klimatgrupp i Kiruna för alla som vill engagera sig för klimatet. Gruppens mål är att vara dels ett stöd för kommunen som de kan bolla idéer och vi kan försöka driva på ett positivt sätt mot kommunen. Och vi vill även titta framförallt på lokala klimatpåverkan och klimatförändringar. För att den globala bilden håller ju alla andra på med. Det är bara vi som tittar på Kiruna. Och en sak vi gärna vill höra om det är Kirunabornas egna uppfattningar av klimatförändringar och vad ni har sett under er livstid. För att klimatförändringar är ju lite svårt. Det är lätt att se vad som händer på en global skala för forskarna. Men det lokala klimatet kan ju vara väldigt variabelt. Så det är något vi tänkte jobba med. Men den här gången ska vi framförallt följa upp lite COP26, det här senaste mötet och vad som hände där och de klimatförändringar vi har här nu. Och sen kommer Jana Panagasheva att prata lite om hur klimatförändringarna redan nu påverkar urfolk. Vi skulle också haft Åsa Larsson Blind här idag för att prata om samerna och deras situation och påverkan av klimatförändringar. Men hon fick tyvärr förhinder. Ja, men med det så lämnar jag över ordet till Mattias Mills, verksam vid Luleå Tekniska Universitet här i Kiruna och medlem i vår klimatgrupp. Varsågod Mattias. Tack. Hej och välkommen också från mig. Jag tänkte prata lite om vad hände på COP26 och vet alla vad COP26 handlar om. Det är ju The Conference of the Parties, så det låter ganska konstigt. Men jag kommer förklara lite grann. Men innan det så tänkte jag, vi har en fantastisk vädertjänst, det kallas för SMHI. Och alla känner till nog det. Och de har alla data, man kan ladda ner alla möjliga data. Och här ser ni en bild där jag plottade data från flygplatsen här i Kiruna. Data från 1958 fram till idag. Och det här är skillnaden från medelvärdet. Alltså det noll är medelvärdet som vi har över hela den tiden. Och här ser man avvikelse. Man ser från och med ungefär 1998, då är vi nästan bara på plussidan här. Så vi har, man ser ganska tydligt att någonting händer här. Man kan se de där utvecklingen ganska starkt här uppe. Och studenterna och mig, de jobbade med ett projekt, de tittade på data och skulle kolla hur mycket har temperaturen stigit. Och de har du möjlighet upp till... att tala lite högre? Ännu högre, ja, jag försökte. Och mina studenter, de kom på till att det ungefär har gått upp med nästan 2 grader sedan 1958 fram till nu. Så det är 2 grader plus varmare än det var då. Och vem av er tycker att december än så länge har varit kallare än normal, normal eller varmare än normal? Kallare, någon hand? Varmare. Varm? Varmare. Varmare? Ja? Kallare. Kallare, ja. Första veckan var definitivt kallare. Där ser man hur december har varit för hela Sverige fram till igår egentligen. Och den ena sidan där på vänster, det är normalt, den nya normalperioden från 1991 till 2020, så de senaste 30 åren är det nu den normalperioden som man refererar till. Och den andra på höger sidan, det är den gamla referensperioden som gällde fram till förra året, och det är 1961 till 1990. Och enligt den nya normalperioden har det varit för kallt, och det kallare än normalt, men enligt den gamla referensperioden är det ganska normalt, nästan lite för varmt. Så man ser att någonting händer här, så det är ganska tydligt. Men det är bara fakta. Och så snurrar det många uttryck runt när man pratar om klimatet. Och ett är IPCC, det är Intergovernmental Panel on Climate Change.
Och vem vet vad IPCC gör? Det vet nog inte många. Så vad de gör är, de sammanfattar bara forskning, så de gör ingen egen forskning. Men de sätter sig ner, när de bestämmer att du ska skriva en ny rapport, då är det så att de sätter sig och läser tusentals artiklar och jämför dem, är de rimliga, passar de ihop. Och sen skriver de alla 4-5 år en ny rapport. Den där rapporten är ungefär 3-5 000 sidor tjock. Alltså den, då kan man sätta sig på den ganska bekvämt. Och så har de scenarier, så de pratar med folk som känner till, så de gör en, sätter upp scenarier, hur skulle det se ut i framtiden om vi håller på som vi gör nu, för nu om vi kör på med livet som vi gör, allt måste vara snabbare, mer köp och producera, eller om vi går åt andra hållet, om vi går ner med koldioxidutsläppen och sånt. Och de scenarier är många grupper som gör modellräkning med det, och sen kollar de hur ser resultaten ut, och sen skriver de publikationer om det, och så är det IPCC igen som läser dem och gör en sammanfattning. Och det finns i alla rapporter finns en kort sammanfattning för policymakers. Och den är verkligen bra, för den kan alla förstå. Så det är ingen fysik eller ingen ren ekonomi språk så att säga. Det är någonting som alla kan förstå. Och sen har vi något annat här, och den där kurvan kanske någon har sett. Den kallas för Keeling Curve. Så det är en koldioxidmätning i Hawaii sedan 1960 ungefär. Och här ser man att 1992 då var det UNFCC i Rio, och då började Förenta Nationerna sätta sig ihop och se till vad kan vi göra. Vi måste göra någonting. Och sen var det 3 år senare, det var den första Conference of the Parties. Och den första Conference of the Parties, det var det första gången alla partier, så att säga, alla länder som var delaktiga har satt ihop sig och kollat vad kan vi göra, vad måste vi göra och hur kan vi koordinera det att alla drar åt samma håll. Och sen var COP3 2 år senare, det var Kyoto-protokollet. Det var den första där man verkligen hade satt upp tydliga mål, man hade försökt sätta upp avtal för allt. Och efter det var det sen COP15, det var i Köpenhamn, och där var det så att de nya besluten, nya mål. Och sen den senaste gången de satt ihop och satt nya mål, det var ju Paris 2015. Och nu i Glasgow, då handlade det andra egentligen bara för att se vad kan vi göra nu. Och i Paris, och vad de gör är egentligen, de kollar bara i årliga möten, och därför kallas för Conference of the Parties som är med. Då kollar de alltid, vad kan vi göra, och sen efter varje år kollar de, hur har det gått, vad kan vi göra, kan vi göra någonting bättre. Och alla möten här ser ni, det har börjat i Berlin och sen har de rest runt i hela världen kan man säga. Och intressant är inte de senaste, det var 2019, det skulle ha varit i Brasilien, i Rio. Och så var det sen att Bolsonaro, han ville plötsligt inte ha det längre, så han backade. Så de flyttade till Chile, och i Chile hade de oroligheter, så kunde de inte vara där. Och så var det Madrid som ställde upp, så flyttade man hela mötet till Madrid. Och de kanske kom ihåg att Greta Thunberg åkte extra med segelbåt över Atlanten för att gå till möten i Brasil och sen i Chile. Och sen var hon tvungen att ta segelbåten tillbaka, och hon hade tur och hann precis till Madrid-mötet. Förra året blev det inställt på grund av pandemin. Och i år blev det sen Glasgow. Och vad handlade Paris om? Alltså i Paris kom man egentligen upp till att man ville helst stanna under 1,5, under 2, men om möjligt med 1,5 grader global uppvärmning. Ni kanske kommer ihåg, i Kiruna har vi nästan 2 grader uppvärmning. Så då kan ni tänka er, det är global medelvärden, så det blir lite starkare här. Och globalt är vi på ungefär 1 grad just nu. Och det har de gjort ett bindande överenskommelse mellan alla länder. Och så ska de alla 5 år kolla
kan vi hålla de ambitioner, kan vi höja de ambitioner som vi har? Och den avtalet från Paris, den reglerar samarbete över hela världen, där de rika länderna och ekonomiskt starka länderna och som teknologiskt framstående länderna, hur de kan hjälpa alla andra länder och uppnå de där målen. Alltså hur kan vi leverera vår teknik till Afrika, till Asien och sånt, att uppnå de där målen. Och en punkt här är att länderna själv får bestämma vilka åtgärder de tar och hur de sätter om sina åtgärder. Och det kommer jag tillbaka. Det är en liten intressant punkt. Sen kommer vi till Glasgow och det skulle egentligen handla om hur kan vi uppnå klimatmålen från Paris. Och nu är ju, om ni kommer ihåg, 2015, nu är det 5 år gått, så det var det första stora, eller 6 år, men efter 5 år, det första mötet där man skulle kolla hur har det gått och hur kan vi gå vidare. Det är ett väldigt politiskt möte och många länder, många har varit där, men det var också några viktiga personligheter som gjorde ganska tydliga tecken genom att inte dyka upp. Så det är också ett statement att inte gå till ett sådant möte. Och sammanfattning kan man säga att många länder, de ska gå ifrån kol. Kolbrytning, kolutvinning med egen förbränning av kol. Men frågan är när. Alla säger bara, ja, vi ska gå ut när det passar oss. Så. Sen alla ska minska sina metanutsläpp och helst fram till 2030. Och man ska främja klimatkooperation. Alltså alla ska, man ska försöka, hur kan vi jobba alla tillsammans? Hur kan vi stödja varandra? Och sen är det beslut, en stor beslut var att man ska sluta med avskogning och helst börja återplantera. Igen, målet är att man börjar med det 2030. Alltså man börjar med det 2030. Då har vi 5-6 år till. Och så är en stor fråga är också att man ska sluta sälja förbränningsbilar. Men även det är frågan när. Alltså här uppe i Kiruna just nu vill jag inte vara utan förbränningsbil. För man kan inte ens åka ner till Luleå utan stanna över att ladda bilen. Så det är lite svårt. Men i andra ställen går det ju lite bättre. Men grejen är, när ska man sluta sälja förbränningsmotorer? Ena vill sluta nu, andra 2030, andra säger andra länder, ja, kanske 35, det passar oss bättre. Och det var global uppmärksamhet. Så man kunde inte undgå att under 2 veckor pratade man bara om, inte bara, men ganska mycket om vad som hände där. Många positiva signaler, definitivt. Alla har fattat att vi måste göra någonting. Men det var också in i det sista motstånd av länder. Alltså ett land till exempel, ganska medveten. De ville att en mening i hela avtalet skulle ändras för att mjuka upp så att de kan göra vad de vill. Det handlar verkligen på den nivå att verkligen, nej, den här meningen, alltså vi vill inte gå ifrån kol, men vi kan ju, vi ska börja fasa ut kol eller se över kol. Det är bara en sån en mening som kan göra ganska stor skillnad. Och en människa sammanfattar det hela egentligen, alltså det här var ju det minst sämsta resultat. Så kommer man också se det. Och vad är följden om länder inte agerar? Jag vill ha mycket egen ansvar. Så hur kan man göra ha påföljderna om alla tar egen ansvar? Ja, men vi vet ju själv. Vilka följder har vi om vi själv tar ansvar för det? Det är inte mycket som kan hända oss. Så det är egentligen en av de sakerna som är lite, som jag själv tycker är lite kritiskt där. Och med det egentligen tänkte jag bara påvisa för alla kämpen här från Fridays for Future som samlas då framför stadshuset, då, även om det är varm eller kallt, kämpa för klimatet här. Bra, tack så mycket. Är det någon som har frågor till Mattias? Känner du hopp för framtiden? Ja, det gör jag, absolut. För vi hänger alla ihop. Alla, om alla hjälper till, då funkar det.
Okej, om det är någon som vill ta en påtal eller något sånt så kan ni passa på att göra det några minuter här och sen kommer vi göra det.